Jag minns en utskottsutfrågning i Europaparlamentet år 2009. Sverige var då ordförandeland och justitieminister Beatrice Ask var inbjuden att presentera ordförandeskapets planer. En av frågorna, den gällde om det inte är dags att stanna upp ett ögonblick. Att ta ett helhetsgrepp på övervakningsfrågorna. Att ta reda på hur omfattande övervakningen egentligen är. Om den gör någon nytta, om den fungerar som avsett och vilka risker den medför. Men justitieministern, hon svarade att nej, sånt det har man inte tid med. På fullt allvar. Hon menade att vi ska rusa vidare in i övervakningsstaten utan vare sig kontroll eller helhetsgrepp. Det här det var för 10 år sedan och sedan dess har marschen in i övervakningsstaten bara fortsatt. Förr eller senare så blir övervakningen farlig. Den blir ett hot mot det demokratiska samhället och mot medborgarnas fri- och rättigheter. Förr eller senare kommer vi att leva i en så gott som total övervakningsstat. Och det är inte ens säkert att den allt mer omfattande övervakningen gör oss säkrare. Så det är verkligen hög tid att stanna upp ett ögonblick. Att utvärdera massövervakningen, dess omfattning, dess effektivitet och hur den påverkar vårt öppna demokratiska samhälle.